Idag befinner vi oss i Vaxholm och runt omkring här ser vi Kronuddsbatteriet som en del av Vaxholmslinjen. Men idag ska vi ta del av Vaxholms fästning och kastellets hemligheter. Kastellet i Vaxholm har många hemligheter med en lång spännande historia. Och idag ska vi ta del av kastellets okända platser och händelser. Museichefen Erik Himmelstrand kommer att låsa upp dörrarna för oss och tillsammans kommer vi ta med er på en spännande historisk resa bland kolsvarta fängelsehålor, ubåtsjakt och en fruktansvärd katastrof. Precis som Bodens fästning omfattar även Vaxholms fästning flera byggnader och fortifikationer. Vaxholms kastell fick sitt nuvarande namn 1920 för att särskilja det från Vaxholms fästning som omfattade alla befästningar i Stockholms skärgård, som Oskar Fredriksborgs fästning, Rindö redutt, Kronuddsbatteriet och så vidare. Vaxholms fästningsmuseum gestaltar och berättar hur Stockholms med dess skärgård har försvarats genom olika tidsperioder och beskriver kastellets roll under de senaste 500 åren. Men kastellet döljer många spännande hemligheter bakom låsta dörrar. Så låt oss ta båten från Kronudden och för att utforska kastellets hemligheter. År 1833 inleddes en omfattande ombyggnad som resulterade i att fästningen fick sitt nuvarande utseende. Kastellet skulle ha en avskräckande utsida medan insidan designades för att vara en trivsam miljö för soldaterna och befälen. Det här var ett funktionellt och trevligt samhälle i samhället. Konstruktionen med kasematter var på mitten av 1800-talet en modern och säker lösning för att skydda kastellets kanonbesättning. Men i takt med att artilleriet utvecklades blev kastellet snabbt omodernt och sårbart och dömde snabbt ut. Kastellets konstruktion med höga embrasyrer var avsedd för att kunna skjuta ner riggarna på seglande fartyg för att sänka deras fart. Men när kastellet var färdigt 1863 hade utvecklingen gått framåt med en ny typ av krigsfartyg, Monitorklassen. De här små bepansrade maskindrivna fartygen hade låga fribord, vilket kastellet inte kunde bekämpa. Tidigare kunde man beräkna när segelfartygen eventuellt skulle dyka upp, men med ångdrivna fartyg kunde nu fienden dyka upp när som helst. Därför behövde man bygga upp ett pansarbatteri med låg profil för att bekämpa den här nya typen av krigsfartyg. Konstruktionen med pansarplåten blev dock aldrig genomförd och planerna på att bygga ett liknande batteri på den västra sidan skrotades. 1867 kom man ju fram till att kastellet var odugligt och man började istället bygga upp Oskar Fredriksborgs fästning där man nu förverkligade idén om en skyddande pansarplåt. Om du vill veta mer om Oskar Fredriksborg finns det 2 filmer tillgängliga på kanalen. Länk till avsnitten finns i beskrivningen av avsnittet och här uppe till höger. Efter man konstaterade att kastellet inte skulle klara av de nya typer av räfflade eldrör blev man tvungen att förstärka den norra donjongen med en massiv jordvall. Ursprungligen var det tänkt att stenfronten mot vattnet skulle räcka. Men nu blev man tvungen att förstärka med en skyddande jordvall. Vallen stod klar 1860. Och de massiva stenarna i vallens insida togs från stenbrottet nedanför Rindö redutt. Tänk då på att varje sten fick transporteras med rodbåt. Namnet kastellet har också sporadiskt använts tidigare under 1700- och 1800-talet. Men det har även kallats Vaxholmen, Vaxholms fort och Vaxholms fästning. Gallren som förhindrar passage på murens ovansida är inte till för att förhindra angrepp av fiender utan för att förhindra bondpermis, det vill säga olovlig frånvaro från militärtjänstgöring. Stockhuset, som var kastellets fängelse, finns inte kvar idag. Byggnaden var belägen där den södra donjongen ligger idag. Här fick civila fångar avtjäna sitt straffarbete genom att bidra till uppbyggnaden av fästningen. De här äldre arrestlokalerna från mitten av 1800-talet finns fortfarande kvar idag. I källaren finns 2 våningar som fungerade som arrestlokaler för militär personal och den så kallade kronarbetskåren.
Arrestlokalerna delades upp i olika klasser. Längst ner hamnade soldater och kronoarbetare med en mörk och en ljus arrest. I den mörka arresten var det kolsvart dygnet runt och kommunikationen och utdelningen av mat till fångarna skedde via en mörk sluss för att bibehålla mörkret. Var fjärde dag de byta till en ljus arrest för att upprätthålla synen, men den ljusa dagen räknades inte in i strafftiden. Kronoarbetskåren som bildades 1842 bestod av olika klasser av luffare och arbetslösa som fick utföra arbete såsom att bygga fortifikationer och annan infrastruktur i Sverige. Kronoarbetskårens 9:e och 10:e kompanier var förlagda på Rindö, ungefär där varvet ligger idag. Trots att de inte var fångar var de ändå inlåsta på natten och omgivna av höga palissader. Det var de här männen som bland annat byggde Rindö Redutt, Oskar Fredriksborg och kastellet som vi besöker idag. Mycket av arkivmaterialet om kastellets äldre fängelsehistoria är idag borta. Den enkla förklaringen är att myndigheten som ansvarade för fängelset inte hade samma minutiösa ordning på arkiven som militären hade. Att sitta på fästning innebar för flera hundra år sedan att sitta i förvar, det som vi idag kallar fängelse. Detta var då en av fästningarnas huvuduppgifter i Sverige, först med krigsfångar men successivt utökades med civila fångar under 1700-talet för att sedan upphöra 1840 med den nya fångvårdsreformen. Graffitin skapades av fångarna i totalt mörker, där de fick känna sig fram till lediga ytor för att skriva sina meddelanden och initialer. Men de fina målningarna har sannolikt skapats i dagsljus. Tyvärr håller ytbeläggningen på väggarna nu att rasa av och graffitin försvinner sakta men säkert med tiden. Arrestlokalerna som byggdes 1854 och användes fram till 1890 har förändrats genom åren. Flera väggar har försvunnit och tidigare fanns det fler rumsavdelare med både ljusa och mörka arrester. Flera kända fångar har suttit här, bland annat Magnus Jakob Krusenstolpe som dömdes till fängelse för tryckfrihetsbrott och Georg Karl von Döben som dömdes för orderbrott 1813 och fick avtjäna 6 månader här på ön. De här herrarna levde dock ett relativt gott liv utan särskilt straffarbete. De här stora fina arrestlokalerna från 1890 med sjöutsikt var av första klass och var avsedda för officerare. Officerare var inte undantagna från straff här. Om de kom för sent eller var onyktra fick de sitta av sitt straff på den här platsen. Arrestlokalerna en trappa ner användes ända fram till andra världskriget. Under beredskapstiden räckte inte arrestlokalerna för kustartilleristerna på Oskar Fredriksborg, så man flyttade arrestanterna hit till kastellets arrestlokaler. Under 1920 var det mestadels underbefäl och soldater som använde lokalerna flitigast. Målningarna som syns på väggarna kommer troligtvis från 1920-talet. Golvet i en del celler har idag rasat ihop och man har delvis bytt ut golvet under 1990-talet. Utplaceringen av det fasta ubåtsnätet inleddes i samband med ubåtsjakten 1984. Och i sundet mellan Rindö och Vaxholm fanns under kalla kriget ett höj- och sänkbart ubåtsnät. På Rindö-sidan fanns tidigare en container med luftkompressorer som användes för att fylla en gummislang med luft, vilket aktiverade och lyfte upp ubåtsnätet till lämplig höjd. Idag finns faktiskt en hel del spår kvar av infrastrukturen som hanterade ubåtsnäten, bland annat den här apparatlådan med den lilla antennen som styrde en signalanläggning för att reglera båttrafiken i sundet när ubåtsnätet var aktiverat. På en annan plats i Vaxholm finns faktiskt en ubåtscontainer kvar, fast med en helt annan funktion idag. Verksamheten med ubåtsnätet i Vaxholm upphörde 2005. Nu har vi kommit fram till Kruttornet, uppförd 1855 och som namnet avslöjar för att förvara krutpulver i. Kruttornets insida är helt klädd i enträ för att stå emot fukt och förhindra gnistbildning. Lokalen var tidigare fylld med hyllor i en fackverkskonstruktion och rummets utformning möjliggör en naturlig luftcirkulation för bästa fuktbekämpning.
På 1860-talet var det tänkt att bygga en stenmur för att förstärka kruttornet mot det moderna artilleriet, men planerna genomfördes aldrig. Lite i skymundan här inne står ett stativ till en inbasmätare som du också kan beskåda i sin helhet inne på museet. Leif Simrell, som byggde upp och avvecklade stora delar av det fasta kustförsvaret i Stockholm, ger oss insyn i pjäsernas historik som idag står prydligt uppradade på kastellets östra sida mot Rindö. Tornpjäserna kommer ursprungligen från Vaxholmslinjen, en befästningslinje runt Vaxholm och Värmdö som bestod av ett stort antal batteriplatser avsedda för att skydda farlederna in till Stockholm under tidigt 1900-tal. Senare, under beredskapstiden och fram till andra världskrigets slut, omplacerade man pjäserna längre ut i skärgården till den så kallade havsbandslinjen. Nedgrävd i en liten bunker hittar vi först en 15 cm fast kanon. Den här pjäsen sparades av entusiaster och installerades på sin plats här på 70-talet. Den kommer ursprungligen från Vaxholmslinjens 12:e batteri på Rindö, som sen flyttades ut på 1930-talet till Tyvskär och var då en del av batteri Söderarm och havsbandslinjen i Stockholms norra skärgård fram till 1945. På 1970-talet fick Tyvskär ett nytt liv med det nya moderna artillerisystemet 1270 och på Tyvskär placerades den tredje pjäsen i batteri Söderarm. Från Lidö kommer den här 12 cm pjäsen. Leif berättar vidare att man även sparade en annan pjäs på Lidö som fortfarande står kvar idag med fri horisont ut mot Östersjön. Pjäserna som fanns på Lidö kom ursprungligen från en av de 4 12 cm pjäserna från det 8:e batteriet, även kallad Byviksfortet, som också ligger på Rindö. De andra pjäserna bredvid kommer från Utö och Lidö och det finns ännu fler pjäser runt hela ön att utforska. Precis som idag var bristen på färskvatten stor i skärgården. Behovet låg på 850 liter vatten per dygn och vattnet hämtades då med roddbåtar från Rindö eftersom den gamla brunnen på kastellet gav för lite vatten. 1855 grävdes en ny så kallad infiltrationsbrunn. Man samlade is och snö under vintern, vilket växte till en massiv hög som sedan smälte på våren och filtrerades genom ett sandlager. Brunnen klarade av att lagra 250 kubikmeter vatten och användes fram till 1924. Ungefär 5 minuter av filmen Pippi Långstrump på de 7 haven spelades in på kastellet 1969 med ett stort antal statister som deltog i inspelningarna, inklusive filmteamet själva. I filmen ser man miljöer från kastellets svängda entré och den västra gården samt utsidan av tornet där Pippis pappa sitter fången. I västra linjen finner du ett välkurerat museum som bjuder på en fascinerande resa genom skärgårdens försvarshistoria under hela 500 år. I gevärsgalleriet i källaren finns en väl genomförd utställning om hur livet såg ut under kastellets glansdagar. När den ryska amiralen Sergej Gorskov var på besök på 60-talet var man tvungen att täcka för vissa delar av kustartilleriets modeller av pjäsbatterier och bergrum, vilket var en smula onödigt eftersom modellerna var långt ifrån exakta. På museet hänger en målning av luftvärnssoldaten Albin Amelin som föreställer en luftvärnsställning som skulle skydda Horsfjärdens örlogsstation. Vill du veta mer om luftförsvaret av Horsfjärden finns ett avsnitt om denna välbevarade luftvärnsställning på kanalen. Länken till avsnittet finns i beskrivningen och här uppe till höger. Spionen Stig Wennerströms far, major Gustav Wennerström, hade en intressant befattning vid Vaxholms fästning i början av 1900-talet. Han tjänstgjorde nämligen som adjutant vid kommendantstaben. I den västra donjongen, som är en av de äldsta delarna av kastellet, har använts till många olika funktioner genom åren, både som kolerasjukhus och en officersmäss. Men bara för några år sedan genomgick lokalerna en omfattande renovering. Donjongen var nu anpassad för en speciell uppgift, nämligen som utbildningslokaler för Trafikverkets färjeverksamhet. Här fanns avancerade fartygssimulatorer och lokaler för utbildning av färjerederiets personal. Man skulle bli bättre på att köra färgerna mer ekonomiskt och dessutom tränar man på att undvika kollisioner.
Men simulatorträningen på kastellet blev en kort historia och idag står lokalerna tomma sedan några år tillbaka. Planerna på att bygga ut simulatorträningen till ovanvåningen skrotades, vilket resulterade i ett stort övergivet hål som ursprungligen var avsedd för en spiraltrappa till våningen ovanför. Trappan färdigställdes aldrig, vilket lämnade ett stort gapande hål kvar idag. Enligt uppgifter var byggnadskostnaden enbart för hålet över 1 miljon kronor. Och lustigt nog fanns samma idé att bygga en trappa 1890, men förnuftet segrade och man drog i handbromsen eftersom kostnaden då skulle bli för dyr. I den västra donjongen finns en äldre bevarad detalj. Här finns en bit av en spiraltrappa som gick från den nya delen av kastellet till den gamla delen, även kallad Vaxholms skans från 1500-talet, som var den ursprungliga fästningen. Vaxholms skans res för att ge plats åt den nya fästningen som vi ser idag. 1887 inträffade en fruktansvärd sprängolycka vid muren som vetter mot Rindö. Här stod ett flertal skjul uppställda tidigare och spår av de här byggnaderna kan man fortfarande se som skuggor på muren idag. 19 konstaplar, eller korpraler som de kallas idag, ur artilleriet miste sina liv i en tragisk olycka under en övning. Under förberedelserna för att adaptera krut i så kallade krivadpatroner som var avsedda att simulera artilleriexplosioner hade man troligtvis förvarat för mycket krut på samma ställe. Plötsligt så inträffade otänkbara och en våldsam explosion som krävde 19 liv och förvandlade övningen till en fruktansvärd katastrof. 2 barn som befann sig i en lägenhet på kastellet blev vittnen till händelserna och i grunden till beskrivningen av vad som hände den 11 augusti 1887. Kastellet och Vaxholms fästning är en välbevarad militärhistorisk skatt med en lång och spännande historia. Här kan du utforska och lära dig mer om vår militärhistoria och förstå sammanhanget och kopplingen till dagens utveckling i världen. För om vi kan förstå och lära oss från vårt förflutna kan vi med större klarhet förstå dagens händelser runt omkring oss. Som alltid, tack för att du tittade.